egentligen var det hur mullvaden botade musen. Men egentligen går det bra med vilken berättelse som helst som har en sån struktur att man går och letar efter någonting eller frågar samma sak av olika djur i skogen. Och det finns ju många berättelser som är sådana. I den här boken så är det mullvadens bästa kompis musen som har blivit sjuk. Och då säger doktor Uggla att det är bara växten Matricaria camomilla som botar musen. Så att mullvaren måste hitta växten och koka te på den. Och mullvaren far ut i hela världen och det händer en massa ganska otroliga saker. Och till slut så hittar han växten vid sitt eget bo. Det är ju den ganska vanliga växten kamomill. Och då blir musen frisk. Sen tittade vi på programmering. Först sen tog jag fram roboten. Barnen fick hitta på ett namn åt roboten. Den hette då Pim den här gången. Kom ihåg att ladda den före sagostunden. Så här knäpper du på den och sätter också ljuden på om du vill. Vi tittade på först hur den fungerar. Här finns pilar. Om du trycker framåt så tar den ett och på go så tar den ett steg framåt. Kom ihåg att radera programmet, annars repeterar den programmet. Här. För att komma till blomman måste den först vända och sen ta ett steg. Vänd ett steg framåt. Och radera. Och sen fick barnen i tur och ordning säga till vilket element av sagan de ville att roboten ska gå. Jag hade då förberett den här skissen med olika element från sagan som till exempel ugglan eller den där blomman, kamomill. Och vi funderade först tillsammans hurdana steg som behövs och sen fick barnet trycka på pilarna och på go. Och sen började barnen leka att de var robotar själv och började ta små steg på det där rutnätet. Så att så i alla fall i Tövsala. Men nu när du känner till principen så hittar du säkert på egna innehåll till din programmeringssagostund. Det kan vara olika sagor, det kan vara innehåll från andra medier. Det kan vara egentligen vad som helst, vilka tema som helst som är aktuella hos er. Växter i skogen, hösten, vintern, frukt och bär, vad som helst. Det är bara att börja idea.